och varmt välkomna hit ikväll. Det är kul att se att så många har kommit hit, trots det lite halvtrista vädret där ute. Sofia Bendrick heter jag och jobbar på Leica Consulting och kommer vara moderator här ikväll. Vi kommer att få lyssna på ett bolag som heter Maha Energy. Och det är ett oljebolag som med hjälp av modern teknik och förbättrade utvinningsmöjligheter kan utvinna olja från underpresterande tillgångar. Och om detta kommer Jonas Lindvall, som är vd, att berätta mer om. Välkommen upp. Tack Sofia. Ja, god kväll kan man väl säga. Alla aktieägare, vänner, investerare. Jag vet inte, kan vi få se hur många är det som inte äger aktier i Maha idag? Okej, vad kul att ni har tagit er tid att komma hit så att vi kan berätta lite om bolaget. Jag ser här kända ansikten i publiken också. Hjärtligt välkomna. Tack för att ni är här och visar er support. Tänkte skina lite ljus ikväll på bolaget naturligtvis, på oljesektorn, den branschen som vi verkar i. Vi kommer spendera lite tid på att prata om det här förvärvet vi har börjat med i Brasilien. Det är därför vi är här ikväll. Prata lite om företrädesemissionen tänkte jag. Och sen så naturligtvis, vad är en bra presentation utan att avsluta om oljepriset och oljemarknaden. Presentationen här, jag kommer att prata svenska, jag är från Sverige naturligtvis, jag flyttade utomlands 1979, men mycket av presentationen är på engelska och det är mycket på grund av att vi har fackspråk naturligtvis som jag har svårt att översätta, så att emellanåt så kommer jag bryta in på något engelskt ord och jag ber om ursäkt för det, ni får överseende på det. Jag tänkte börja med att gå igenom lite vad vi ska prata om ikväll. Tänkte berätta lite om mig själv, naturligtvis också om bolaget, vad vi är för några. Varför är vi här ikväll? Företrädesemissionen. Titta lite på vad Maha Energy äger idag, vad vi har för tillgångar och vad vi gör för någonting. Och vad det är för någonting som gör att vi är lite annorlunda än andra oljebolag som går att handla på svenska börsen idag. Jag kommer titta lite på det här brasilianska förvärvet som vi har lagt en handpenning på 10% på. Och vi nu söker lite stålar för att ro i land. Vi ska se på hur bolaget kommer se ut efter det här förvärvet jämförelsevis med hur det ser ut idag. Göra en marknadsuppdatering och sen så tänker jag gå igenom den här företrädesemissionen som jag faktiskt har fått mycket frågor på nätet, hur det här verkligen funkar och vad det handlar om. Och jag försöker besvara alla e-mail som kommer till mig personligen. Vi kan naturligtvis inte gå in i detaljer. Marknadsreglerna är ju så att vi måste delge all information samtidigt. Och därav så har vi idag släppt ett pressmeddelande bara för en timme sedan som stakar ut bolagets syn över de nästa 5 åren så att jag kan visa er hur bolaget, vi ser bolaget se ut här framöver. Som sagt, Jonas Lindvall heter jag. Jag är 49 år gammal, eller ung. Jag är en petroleumingenjör. Jag tog min ingenjörsexamen i Oklahoma, USA 1991. Fyllde på sedan med en master's i energy business från samma universitet senare i livet. Började min karriär med Lucas och Ian Lundin på Lundin Oil på faktiskt redan på 80-talet, mitten på 80-talet. Men började jobba för dem heltid 91 efter plugget. 1998 hoppade jag av, gick över till Shell Oil i Oman. Där jag jobbade knappt 2 år. Tog hand om 3 borrigar där. Gick tillbaka till Lundin år 2000 och blev i rask takt uppköpt av Talisman Energy september 2000. Och där blev jag kvar till 2005. Vi gjorde ett stort offshore-utvecklingsprojekt utanför Malaysia. 60 000 fat om dagen ute till havs. 2005 hoppade jag av och sökte och fick en koncession i Oman som jag sen sålde in till Tethys Oil. Gick in i styrelsen 2006, blev delägare i Tethys Oil och var med och rattade det fram till 2010.
2011 så tog jag ett sabbatsår. Jag spenderade det med min yngste grabb i princip i Kanada. Spelade mycket hockey det året, och när frugan tröttnade på att jag var hemma så startade vi Maha Energy 2012. Och där har vi upp på sedan dess. Maha Energy AB, det är nu ett svenskt bolag. Vi är listade på First North. Och vi är ett litet annorlunda oljebolag, så jag vill säga. Vi är inriktat på förbättrade utvinningsmetoder, och vi ska titta lite mer på det här om en liten stund. Många av våra konkurrenter, vi agerar ju i vad vi kallar för upstream oil and gas sector. Oljebranschen är indelad i tre bitar, tre sektorer. Upstream, midstream and downstream. Vi agerar då upstream, vi letar och utvärderar och sen producerar olja. Om vi tittar på själva business cycle på upstream. Jag vet inte om ni ser den här laserpricken här, men den här cykeln här visar livet i upstreamsbolag. Man börjar leta efter olja, och sen när man hittar olja i princip så har man en träffsäkerhet på 10%. Ett av 10 borrhål som man letar efter olja hittar man olja. Och sen då ska man utvärdera den här fyndigheten, och ännu mindre då visar sig gå sen till utvinning eller development sedan. Vi agerar framförallt i den här biten mellan appraisal och development. Vi försöker att undvika kostsamma, dyra och alltså långsiktig, tidsmässigt så tar det lång tid att prospektera efter olja. Man går bara liksom inte ut och borrar ett hål, utan det är mycket prospekteringsarbete som kostar väldigt mycket pengar, och som då kulminerar i att man borrar ett exploration eller prospekteringshål, och ett av 10 då hittar man tillräckligt med olja för att göra det kommersiellt. Så vi går tillbaka till redan funna tillgångar som då är underpresterande för många anledningar. Vi kan diskutera det väldigt länge, men det är som sagt många, många olika anledningar, och vi ska visa två exempel här på det förvärven vi har gjort. Däremot vad vi håller på med lite grann, det är då vad vi kallar för near field exploration. Vi borrar alltså efter nya fyndigheter, men det är väldigt nära befintliga strukturer. Det kan vara ett sammanhängande struktur. Det kan vara en formation som man inte har testat innan, men man har sett spår av olja. Så att vi ökar så att säga chansen för oss att hitta olja i just den formationen. Den här grafen, som sagt, jag är ingenjör, älskar grafer. Jag tycker de visar, vad man säger, picture tells a thousand words. Den här grafen visar livet på en oljekälla. Man börjar när man borrar ett hål och sätter i produktion, så kommer det i backen ganska så snabbt, och sen så avtar det väldigt snabbt också. Trycket minskar väldigt snabbt. Och den här röda biten här kallas för primär utvinning. Och det, tro det eller ej, så arean under den här kurvan då naturligtvis, det är de som kommer ihåg från matematiken, det är då den totala mängden olja man får ur den här oljekällan. Och det här kan vara allt mellan 4-15% av all olja som finns i backen. Så primär utvinning mellan 4-15%. Man lämnar alltså nästan 90-85% av oljan kvar i backen. Därför spenderas det väldigt mycket tid och pengar och energi på att utveckla de här utvinningsmetoderna så att man får upp utvinningsfaktorn till typ 30-40%, och då har man sekundär, tertiär och så vidare förbättrad utvinningsteknologi. Och det kan allt vara från en speciell typ av pump. Mycket teknologi och tid och framsteg har gjorts på pumpsidan. Man injicerar värme i form av ånga till exempel. Man kan injicera koldioxid. Man trycker ner typ av en polymerblandning med vatten för att, så att säga, trycka ut oljan. Man kan till och med använda såpa för att ändra ytspänningen på oljan så att det ska flyta lättare i backen. Och det är just det här vi håller på med. Det är vår expertis. Det är det här vi gör. Vi har ett väldigt starkt ledningsteam med lång erfarenhet just i den här sektorn på oljebranschen. Så, vi är alltså inte något prospekteringsbolag som
så att säga, drar in pengar på att prospektera. Exempel då på de här metoderna, och jag har valt två exempel som visar vad vi har för tillgångar idag. Detta är då Midway Sunset Field i södra Kalifornien, och de som har varit i södra Kalifornien vet att det finns där nickedockor överallt. Detta är ett väldigt stort oljefält, ägs inte utav oss, men visar den här typen av utvinningsmetod då, att man trycker ner ånga i injiceringshål och så producerar man då tillbaka varmt vatten och oljan, och ångan och värmen gör att tjockoljan blir lättare och att den flyter lättare till hålet. Ett annat exempel är Cold Lake, Alberta. Här producerar man idag 130 000 fat om dagen från 3 500 borrhål. Och här ser man då, man kan riktigt se skillnaden mellan de här två exemplen ur utvinningsteknologis synvinkel. I Kalifornien då, det här oljefältet har funnits i nästan 100 år, och här har man liksom tagit en vad kan man, random approach. Man har liksom borrat lite hål överallt utan att direkt tänka efter så att säga, den stora planen. Medan i Cold Lake då, som ägs av Exxon eller Esso, har man då tagit till en mycket mer geometrisk teknologi för att maximera utvinningsprocessen. Och det är just det här vi håller på med i Lack Ranch i Wyoming. I Wyoming har vi 19 grader API, det är som sirap. Och där injicerar vi då hett vatten, inte ånga. Så här har vi den typen av applikation av utvinningsmetod. I Brasilien så kör vi en så kallad jet pump. Och den kan man säga att det har liksom inga rörliga delar nere i hålet. Utan man använder sig av Venturi-principen. Och på det viset så kan man då hantera de stora mängder gas som kommer naturligt med oljan. Varje oljekälla kommer att alltid producera gas. Och i Brasilien så har vi en väldigt livlig olja som släpper väldigt mycket gas när vi släpper ner trycket där. Så att det då är den typen av teknologi som vi använder för tillfället. Ja, Maha Energy då. Titta lite på vad vi är för några. Vi har då en strategi att vi ska utveckla underpresterande tillgångar med modern teknologi, som vi precis har sett exempel på. Vi har en ledningsgrupp som har oerhört starkt tekniskt kunnande. Vi har 50% av styrelsen är ingenjörer. Vi har, tror jag, att nästan 60% av ledningsgruppen är geologer och ingenjörer. Vi har idag tillgångar i Amerika, i Wyoming och i Brasilien. Vi har en nettoproduktion på blygsamma idag, 350 fat om dagen till oss. Och vi har 2P-reserver. 2P-reserver, det står då för bevisade och sannolika reserver. Och det är så vi mäter värdet på våra tillgångar. Och det görs både av oss själva men också av oberoende experter som ger utlåtande en gång om året. Brukar vara slutet på året, så får man en reservrapport. Man får naturligtvis betala en så kallad oberoende expert att titta igenom våra tillgångar, och sen så applicerar de ett oljeprisutveckling, och sen så sätter de ett värde på det. Idag så har vi ungefär 6 000 aktieägare som delar på 82 miljoner aktier. Och från juli i fjol så är vi listade på First North. Vi har haft en enorm likviditet i aktien, vilket var ett stort glädje för många. I snitt så har vi nästan 700 000 aktier som, eller shares som tradar varje dag. Idag är vi 18 anställda i 3 länder. Och 3 länder. Vi har vårt tekniska kontor i Kanada. Själv sitter jag i Calgary, Alberta, och har varit en riktigt lyckosam flytt för mig. Mest på grund av att Calgary, Alberta har blivit så att säga en huvudstad för tekniskt kunnande. Kanada sitter på världens näst största oljereserv, vilket gör att de spenderar mycket tid och energi på att just utveckla den här teknologin som vi agerar inom. Vi har ett oljefält i Wyoming som jag sa, 19 grader. Där så producerar vi idag från ett pilotprojekt, blygsamma 40 fat om dagen. 2P-reserver där på 13 miljoner. Alltså vi har väldigt mycket olja
i Wyoming som vi ska, det är vårt jobb att se till att vi får upp de mängderna till det ekonomiskt pris. Och till slut då från i slutet av förra året, början på året, så har vi nu Tartarugafältet, där har vi 75% och operatör. Producerar vi då ungefär netto till oss 310 fat om dagen, och där har vi 2P-reserver på knappt 4 miljoner fat från 31 december förra året. Titta lite mer då ur aktiesynvinkel. Här nere har vi grafen på aktiens utveckling sedan vi gick på börsen då. Vi gick på börsen på 4,75. Idag så var det 6,60. Som jag sa då, 82 miljoner aktier, och vi har då teckningsoptioner som var förenade med IPO-släppet på nästan 8 miljoner. Så totalt då nästan 90 miljoner aktier om man så att säga, ur utspädningssynvinkel. Aktiepris 13 april 6,65. USD-kursen 9 kronor ger oss ett marknadsvärde på 66 miljoner dollar. Och då är frågan, varför säga dollar? Jo, det är för att alla andra värden som jag kommer presentera här är i dollar. Så ni får multiplicera det med 9 kronor så får ni det i svenska kronor. Prata lite om Lack Ranch. Det var vår första förvärv. Vi köpte det 2013. När vi köpte det så var det nära konkurs utav bolaget vi köpte det från. Vi har sedan dess borrat 8 stycken hål. Vi har haft en del motgångar på Lack Ranch. Vi har etablerat att vi har dryga 60 miljoner fat i backen där. Ligger på mellan 130 och 300 meters djup. Så det ligger väldigt grunt, väldigt billiga borrkostnader där. Men vad vi har kommit under full med där, vi började med att det var ett ångprojekt där vi skulle injicera ånga i backen. Det visade sig sen att genom studier och också observationer från fältet att vi inte behövde ånga, att trycket i reservoaren, alltså reservoar, oljan var mindre känslig för värme än för tryck. Så att vi toolade om där till en vatteninjiceringsprojekt. Ånga är ju compressible, alltså man kan komprimera ånga. Vatten är ju svårare att göra så att det går snabbare för oss att få upp trycket i reservoaren och sedan då föra den här vattenfronten som för oljan framför sig mot hålen. Så det började vi med här i höstas. Och idag så har vi utbrett, vi har gjort det större, det här pilotprojektet, så att nu har vi så att säga, i den lilla biten av oljefältet som vi producerar idag har vi nu utökat vatteninjiceringskapaciteten. Så fort vi får det på fötter så kommer vi rulla ut en utvecklingsplan där. Kommer det att involvera bara över 100 produktionshål där över de nästa 5 eller 6 åren. Men det är så vi funkar. Vi definierar problemet. Vi spenderar väldigt mycket tid på att definiera vad det är för problem. Och sen så tar vi till oss datorer och kunnande. Då. Sen så simulerar vi en lösning och sen så går vi ut och provar det. Och sen rullar vi ut det över hela fältet. Så här ser det ut i Wyoming. Vi ligger i östra biten av Wyoming. I den väldigt välkända Powder River Basin. Ligger precis i kanten till The Black Hills. Mount Rushmore ligger stenkast från oljefältet. Där idag har vi 4 stycken heltidsanställda. Brasilien, vi går till lite mer sydliga breddgrader. Mycket varmare, skönare klimat än i Wyoming. Där så att säga, samma princip. Vi spenderar mycket tid på att definiera problemet och sen försöka hitta en lösning då. Varje oljefält har en viss skräddarsydd lösning. Här i det här fallet så behöver vi inte ta till oss någon ånga eller injicera någon vatten, för att det här oljefältet har enormt mycket energi, ligger på ungefär 2600 meters djup. Och den här oljan har väldigt mycket gas i sig, vilket gör att den, så att säga, den riktigt brinner för att komma ur reservoaren upp i hålet, så att vi har liksom inte problem med det. Utan det utgör ett annat problem, och det är att vi har för mycket gas i oljan, och pumpar har lite svårt med gas. Alla som har har haft en typ av vattenpump någon gång vet att så fort du suger in luft så funkar inte pumpen speciellt väl.
Och då tillämpar man en annan typ av pump då, som är den här jetpumpen som vi pratade om tidigare. Tartaruga har en enorm potential. Vi ser här på kartan att den här gula rektangulära biten här, det är vår koncession. Och mitt där så ligger oljefältet. Allt som är grönt på den här bilden är då oljefält. Vi är granne med Carmópolis. Det är Brasiliens största oljefält på land. Har varit i produktion i 70-80 år. Och vi producerar idag olja från två stycken produktionshål. Varje första hålet producerar från, ska vi se här, Penedo 1, sandstenen här uppe, och det andra hålet i P6, han är Penedo 6. Och totalt sett så har vi tre stycken oljeförande reservoarer i Tartaruga. Vi har Morro de Chaves som ligger här uppe. Här har man inte testat olja på Tartaruga-fältet, men vi vet att från en närliggande struktur som har testat olja, att det finns olja i Morro de Chaves-formationen. Nu är det så att Brasiliens oljebassäng genererar fortfarande olja idag. Så att principiellt sett kan man säga så här att där finns en fälla kommer man att träffa på olja. Sen Penedo-reservoaren, reservoar nummer 2, uppdelad i 27 stycken olika sandstenslager. Lägger vi ihop de här pannkaksbitarna i en enda stor hög så blir det 80 meter total reservoartjocklek. Så det är en enorm tjocklek på det här. Och idag så har man då bara perforerat här och här. Så vi har alltså 25 stycken andra sandstenslager som är fortfarande otestade. Man har loggat dem men man har inte testat dem. Och under Penedo-sandstenen så ligger en annan formation som heter Serraria. Och den har man borrat igenom fast inte testat någon olja. Man har påfunnit olja där men man har inte testat det. Så att Tartaruga kan man säga producerar idag är under utvärderingsfas och utvecklingsfas. Om vi tittar lite då på värdena från den 31 december så bevisade tillgångar här ligger på 750 000 fat och det är just från de här reservoarbitarna här. Det är då bevisade vad man kan bevisa och det bevisar man genom att man producerar oljan. Vi har bevisat också sannolika reserver på 4 miljoner fat netto till Maha och då har man då räknat in formationer som den här oberoende experten bedömer att kommer kunna producera olja i framförallt i Penedo-sandstenslagret här. Man har inte räknat in någonting i Morro de Chaves eller Serraria. Och sen har man då bevisade sannolika och möjliga reserver, 3P-reserver på över 10 miljoner fat. Och standard inom industrin är att man brukar värdera 2P och då har vi då ett värde på 65 miljoner dollar i Brasilien idag. Så ser det ut. Ligger, som ni förstår, väldigt nära stranden. Mycket palmträd runt omkring där. Går vidare till förvärvet i Brasilien. Och då kan vi säga så här att det här är ett helt annat förvärv än vad vi har pratat om innan. När vi började titta på det här så var det en ganska naturlig tillägg till Tartaruga-förvärvet. T-fältet ligger inte mer än 30 mil från Tartaruga, så vi har en geografisk sammanstrålande kan man kalla det för kärna kanske som gör då att vi kan dra fördel utav den, alltså att vi kan skala upp inte bara administrativa kostnader men även på operativ nivå. Så mycket synergi där mellan de här två förvärven. Detta är en bild på The Discovery Well, hålet som borrades 2009. Det producerade fram här till inte för länge sedan. Och man ser här då det är en himla massa ventiler där. Och för oss då som är i branschen så ser vi på en gång att detta är vad vi kallar för dual completion. Och det betyder att man har alltså perforerat två stycken olika zoner i backen. Och man så att säga, har två sugrör ner, ett per reservoar. Ligger i nordöstra Brasilien, nära staden Salvador. Salvador, 3 miljoner invånare. Ligger ungefär en timme med bil direkt norr om Salvador. Och Tartaruga ligger här uppe någonstans. Så vi har alltså
Med väg, med bil, med tankbil så tar det ungefär 5 timmar att köra mellan Tartaruga och T-fältet. Vi köper 6 stycken blocks från Gran Tierra, totalt 41 600 tunnland. Vi har 100%, ingen partner i T-fältet. 2P-reserver där på 10 miljoner fat, 41 grader API. Och det är då 91% olja. Det kommer naturligtvis lite gas med den här oljan som jag sa innan. Och då innehåller det här producerande oljefältet som idag producerar 1250 fat om dagen. Och har lätt möjlighet till att gå upp över 3000 fat om dagen här med mindre kapital. Och varför gör vi den här affären då? Som jag sa innan så är det naturligtvis en strategisk möjlighet för oss att vi kan slå ihop administrativa och operativa bitar. Men framförallt så gör det oss också en fördel gentemot den tidigare operatören att vi har 2 stycken operationer i Brasilien i samma område. Vi kan alltså ta den här oljan från T-fältet och blända med Tartaruga-oljan och sälja den på det viset. Vi ökar produktionen på ett slag med 350%. Vi ökar bevisade reserver och det är väldigt viktigt att bevisa med 900%, så att det är det värdet kommer i den här transaktionen. Och vi gör ungefär 30% värdeökning per aktie för aktieägarna när den här affären är klar. Vi ser här på högersidan då reserverna. Bevisade reserver på 7,6 miljoner fat, ett värde på 123 miljoner dollar och 2P ligger på 188 miljoner dollar innan skatt. Ett litet ord då, varför säljer Gran Tierra det här till ett relativt billigt pris kan man ju undra. Och anledningen är att Gran Tierra fokuserar sin verksamhet i Colombia. Man producerar nästan 35 000 fat om dagen i Colombia och då jämförelsevis med Brasilien som idag producerar 1250 fat om dagen så är det en relativt liten del av deras verksamhet. Dock så tar det en hel del av deras managementtid vilket gör att de ser en möjlighet här att ta de här pengarna som vi betalar och plöja ner dem och få bättre retur på sina pengar i Colombia. Lite precis som vi gör i Brasilien, att vi har redan tillgångar i Brasilien och så lägger vi till det här. Så att det passar oss väldigt, väldigt väl, bägge parterna här. Highlights av det här förvärvet. Vi köper naturligtvis produktion på en gång, 1250 fat om dagen. Som ska upp till över 2000 fat om dagen i början på nästa år. Vi har en väldigt attraktiv royalty-bas, 11%. Vi ska titta lite mer på det mot slutet. Vi har en väldigt gynnsam skattesats i Bahia-provinsen på 15% bara. Och 2016 hade vi en operating netback på över 22 dollar fatet på ett snittpris på nästan 46 dollar fatet bränt olja. Vi betalar 35 miljoner dollar i kontanter för det här. Vi har lagt 10% i handpenning. Och värdet då, som jag nämnde innan skatt är 188 miljoner dollar, så att det är en rejäl värdeökning för det pris vi betalar. Någonting som är viktigt för oss men som kanske inte betyder så mycket för er, och det är att vi betalar alltså mindre än vad vi kallar för proved developed producing, och det betyder att om vi inte gör någonting än att bara producera ut det här oljefältet som det är idag så betalar vi alltså ett lägre pris för det. Så att det är väldigt gynnsamt ur den synvinkeln också. Vi övertar 11 miljoner dollar i kreditbrev och garantiåtaganden. Så det totala priset för det här till oss blir alltså 46 miljoner dollar. Vi har ytterligare uppsida potential här. Vad vi kallar då för near field exploration. På södra biten av det här oljefältet så har man en oborrad struktur. Vi ska titta på den om en liten stund här. Och där räknar vi med ungefär 4 miljoner extra fat. Så totalt så har vi 3P-reserver här på 14 miljoner fat. Vi köper dotterbolaget som ligger i Luxemburg. Och då får vi också skatte tax pools på 67 miljoner dollar.
som jag nämnde, 35 miljoner dollar i köpeskilling. Och handpenningen då är återbetalbar under vissa omständigheter, dock inte om vi inte kan komma upp med pengarna, så den är alltså subject to financing. Den är också subject till government approval, AMP approval. Dock är vi mindre oroliga för den biten eftersom vi precis har gjort en liknande affär med Tartaruga som var något mer komplicerat och komplex ur företagsvinkel eftersom vi köpte då tre bolag istället för i det här fallet ett. Så här ser det ut. En 3D seismikkarta och man har bara tre hål här på strukturen. På norra biten, man räknar ungefär 24 miljoner fat olja i backen. Och vi har då 2P-reserver på 10 miljoner, så det ger en ganska hög utvinningsfaktor. Vilket är consistent med den här typen av reservoar och vatteninjiceringsprogram som kommer senare i livet. Det var den här strukturen jag pratade med, den är ihophängande med den norra biten. Man har borrat ett hål här för länge sedan som påträffade mindre mängder olja genom formationerna och genom att man sedan räknar baklänges med tryckmätningar så kan man räkna ut vad den här formationen innehåller och allt tyder på att det då ska innehålla olja. Så här i framtiden så kommer vi sätta ett hål och försöka bevisa upp de 4 miljoner faten som finns där också. Så här ser det ut, inte mycket att se, lite oljetankar. På den här tiden så eldade man upp gasen, idag så tar man hand om gasen. Man komprimerar gasen och säljer gasen lokalt. Och det var det som var lite av problemet i det här fallet. Vi har inga tekniska bekymmer med det här oljefältet utan det är mer kommersiellt. Man hade alltså, man var restrikterad till gasproduktion. Man kunde liksom inte producera mer olja på grund av att man inte hade ett utlopp för gasen. Och det har man nu fixat i slutet på 2016. Så nu är det bara till att öppna ventilerna på det här oljefältet och köra på. Titta lite då hur bolaget ser ut före och efter. Och det här kan ju vara lite intressant då. Den här grafen visar produktionsprofilen över de nästa 5 åren. Och det är grönt, det är då T-fältet som då ger merparten av oljeproduktionen. I rött har vi Tartaruga och i blått har vi LAK i Wyoming. Nu vill jag då understryka att den här produktionsprofilen är baserad på reservrapporter och interna beräkningar på capital spend över de nästa 5 åren. Naturligtvis så kan man accelerera eller också sakta ner hur snabbt man vill lägga eller bygga produktionen. Naturligtvis om oljepriset skulle gå ner under 40 dollar så ja, då får man ju dra åt svångremmen och så kanske man inte kan lägga det kapitalet som krävs för att bygga upp den här produktionsprofilen. Titta på volymerna då. Innan T-fältet så ligger vi på 17 miljoner fat och efter så går vi upp till 28 nästan, en ökning på 58%. Men framförallt vad som är viktigt för oss här, det är den bevisade biten att vi går ju alltså från knappt 500 000 fat till vad blir det där 1 miljon fat till 8,5 miljoner fat, en ökning på över 900%. Så det är en enorm stabiliseringsfaktor för oss, grundläggande för att bygga bolaget. Tittar i värden då, NPV, det är nuvärde diskonterat till 10%. Innan så har vi ett nuvärde då på 260 miljoner USD och efter förvärvet så hamnar vi på nästan 450 miljoner, en ökning med 73%. Men igen, titta på de bevisade värdena där. Om vi då tittar per aktie, och jag ber om ursäkt, det är naturligtvis väldigt kladdigt slide här, men här har vi då före. Och då tittar vi när vi räknar före skatt, 3,28 bör aktien vara värd idag. Efter skatt 2,19 om man tror på de här värdena. Och tittar efter vi köper T-fältet så ligger vi på nästan 4 dollar och 2,83 då efter skatt. Och det är då en ökning på
30% efter skatt, och det är då, här ser vi då effekten på skatte, the tax pool som vi köper med T-fältet. Om vi då jämför med dagens kurs 6,65, det är då 73 cent, så vi alltså är en femtedel i princip av vad vi tycker vi skulle vara värda naturligtvis, men det är ju marknadspriset. Marknadspriset är ju inte detsamma som kanske tillgångsvärdet, och det kan man ju diskutera fram och tillbaka. Men vad jag vill understryka är att om vi då jämför oss mot andra aktörer i det här segmentet och i Sydamerika, så deras marknadspris ligger principiellt sett 95% utav 2P-värdet, alltså på det här värdet här. Så att vi bör, när vi har gjort det här förvärvet och dammet har lagt sig, så bör vi komma upp i de här nivåerna, eftersom vi har bevisade och sannolika reserver i de här nivåerna. Vi pratade lite om Brasilien innan och varför Brasilien är ett bra ställe att investera i. Vi börjar med den här. Den är i och för sig en liten äldre graf som visar hur mycket staten tar utav oljan som man producerar. Och det här är då uträknat på $60 fatet. Och då tittar man här, det är absolut dyrast att hålla till uppe i Bolivia. De tar, ja, vad blir det där? Nästan 90% utav oljan i form av royalty eller skatter. Oman tar ganska mycket också, nästan 85%. Brasilien ligger här nere i lägre biten. Det hamnar lite drygt 50% utav, på något vis så kammar de in genom royalties och skatter. Så kan man min dryga 50%. Så att det ligger rätt på rätt sida i den här grafen. Så att det är ett attraktivt ställe för oss att göra business. Som jag sa, vi har en competitive fiscal regime jämförelsevis. Vi har precis bottnat ur i en lågkost oljepriscykel. Här har vi oljepriset från 1986. Och för er som kanske inte vet, men 1986 så började man trada olja på börsen för första gången. Innan dess så satte OPEC och andra aktörer priset, alltså ett fast pris. Så därför kan man då diskutera om det var ett sant pris på oljan. Från och med 86 så har vi då haft en fri marknad och vi befinner oss nu här borta. Så att det har då skapat många tillfällen, möjligheter för oss som letar förvärv. Till det ska vi då lägga till att i Brasilien, som kanske många har hört, har haft en längre tid av korruptionsskandaler, vilket har gjort att Petrobras då, som är det statliga oljebolaget, har bestämt sig för att lämna onshore. De håller sig till offshore och säljer nu ut alla sina landtillgångar. Brasilien har inga valutarestriktioner. Vi kan föra pengar in och ut precis som vi vill. Inga problem där. Och vi får betalt i Brent. I Tartaruga så får vi Brent minus 50 cent. Brasilien eller Petrobras har betalat varenda gång, varenda månad sedan 1986, sedan det här fältet började producera. Så vi har inte några problem med det. Och om vi säger så här, att jag säger BRIC, det är Brazil, Russia, India och China, var ju det så här, vad heter det på svenska, det var hett för några år sedan, men så kom ju den här recessionen 2014, oljepriset gick ner, vilket har gjort att många oljebolag har lämnat Brasilien, och det ser vi som möjligheter istället. Ja, den här grafen är rätt häftig, men jag kan börja med att säga så här, att 86, när oljan släpptes lös på marknaden, så kunde man börja köpa olja framåt i tiden. Och det skapade då en vad det kallas för futures market. Man kan köpa, jag kan idag i princip gå ut och köpa 1000 fat olja för leverans om 5 år. Och vi kan komma överens om ett pris idag, och vi skriver kontrakt på det. Och det är vad man kallar för the strip, eller framtida försäljningspriset. Och vad vi ser i den här grafen, de här så att säga
mindre strängarna, spagettisträngarna, det är då strippprisen. En gång i tiden, om vi tittar till exempel 2009, det röda det är spot price, alltså vad vi betalar den dagen, och det här då visar vad man betalar 5 år framöver i tiden. Och vad vi ser här är att i ett resande, när oljepriset går upp, då ligger strippen alltid efter. Ser ni det? Alltså marknaden så att säga underpredicts framtida kostnader på oljan. Och likaså när oljepriset går ner så ligger marknaden efter. Marknaden säger helt enkelt nej, så långt kan det inte gå ner. Utan man spår ett högre pris i framtiden. Och nu har vi då vänt och nu ligger strippriset hela tiden efter marknaden, allt efter marknaden går upp. En annan sån här rolig grej som egentligen inte har någonting med det här att göra, men jag kan säga till er det, och det är att future prices, alltså de här kontrakten, 1000 fat, minimum 1000 fat man kan köpa, och det kan du och jag göra, vem som helst kan gå ut och köpa de här 1000 faten för leverans, och så kan man trada de här kontrakten i framtiden. Men mindre än 2% av alla kontrakt som skrivs går för leverans. Så att det har ju blivit en spekulativ marknad som driver oljepriser. Så inte nog med att vi har det sedvanliga supply and demand, men vi har också en spekulativ marknad som påverkar oljepriset väldigt, väldigt seriöst. Oljekonsumtion sedan 1980. Och då ser vi att det är ju nästan en linjär ökning här, i snitt 1,35% per år. Idag så konsumerar vi nästan 100 miljoner fat om dagen, 97,5 2017. Energy Information Agency har en fantastiskt bra webbsida. Energy Information Agency är en agency i USA och de trackar inte bara Amerikas efterfrågan och tillgångar och sådana grejer, men också världens. Och de förutspår då för 2017 att vi ska öka med 1,1%, vilket då blir, ja, eftersom det är nästan 100 miljoner fat, så blir det 1,1 miljon fat som ska på marknaden nästa år. Och 2018 då så räknar man med ytterligare 1,2% ökning. Så att på 2 år så ska det upp nästan 3 miljoner fat till på marknaden varje dag. Och så får du dra bort då den vanliga så att säga sinningseffekten, alltså decline rate på nästan 5%. Så att varje år ska oljeindustrin leverera nästan 8 miljoner nya fat om dagen. Och det är rätt mycket. Den här grafen här klippte jag in här bara för jag var faktiskt rätt chockad att se den här. Det här är Kinas konsumtion och jag trodde att Kina hade liksom svalkat ner sig lite här. Men om man går tillbaka till 2012 här så ser man att de har alltså gått från 6 miljoner, 5,5 miljoner till över 8 miljoner fat. Och poängen med den här var att de menar på att OPEC levererar mindre och mindre olja till Kina. Men det var inte det jag koncentrerade mig på, utan jag tyckte att det här var en väldigt intressant utväxling i Kina, bara Kina. Kina är ju nu en nettoimportör av olja. Jag har blivit en stor konsument och det jag tror att de har en bit att gå naturligtvis tills de tar över USA. USA konsumerar nästan 19 miljoner fat om dagen. Så att de har ju en bra bit att gå till dess. Men om de fortsätter med den expansionen och alla invånare som vill ha bilar etc. Så kommer vi nog se en ganska snabb ökning där i framtiden. Då vill jag avsluta här med finansiering av förvärvet. Och då, som vi sa, köpeskilling, 35 miljoner dollar. Borgenåtaganden på 11 och så behöver vi ett arbetskapital för att kunna öppna de här 2P-reservkapitalprogrammet på mellan 10 och 15 miljoner dollar. Och då ska vi då finansiera det, men vi har en kassa på dryga knappt 7 miljoner dollar. Vi gjorde en riktad emission här i februari på som drog in 9,4 miljoner dollar. Och så har vi en företrädesemission här som går in 8 efter omkostnader. Och sen så är vi ute med en obligation som ska då ett lån som ska in mellan 32 och 39 miljoner dollar för att, så att säga, balansera den här ekvationen. Det är så vi tänker finansiera det här förvärvet. Och då har jag fått många, många frågor om företrädesemissionen som är i stundande akt. Och jag är hemskt ledsen över att
Vi har varit tvungna att skjuta upp företrädesemissionen nu 2 gånger. Så sent som idag så har vi inte fått prospektet godkänt av Finansinspektionen. Och det har inte med Finansinspektionen att göra, så jag kan inte liksom säga att FI har varit jobbiga i den här processen. Tvärtom. Vi har upplevt FI som väldigt bra att ha att göra med. Utan det har varit en process som är ganska långdragen. Vi ska först då få reviderade våra kvartalsrapporter från Q4. Det ska översättas till svenska, det ska revideras i Sverige också. Det ska översättas igen. Parallellt med det här då så har FI och Deloitte kommentarer på våra kvartalsrapporter. Och så ska det då bakas in, och så kom påsken emellan. Och ja, det har bara dragit ut på tiden. Så att... jag hoppas att vi får klarhet i det i den här veckan, så att vi kan gå ut med ett nytt schema för företrädesemissionen. Men just idag så vet jag att vi inte har prospektet klart. Och jag har fått försäkringar av våra advokater att det är mindre justeringar som görs. Jag är inte överhuvudtaget inblandad i det ens en gång, så att det antar att det är formalia saker. Och då har vi så här att företrädesrätten ger en aktieägare då och teckningsoptionsinnehavarna. Vi ger ut maximalt 12,9 miljoner aktier. Och då är då, det är en fyrstegsprocess, och det är då befintliga aktieägare får en teckningsrätt. Och vill man teckna mer så har man möjlighet att göra så. Och när första delen är avslutad så ser man då hur många aktier eller teckningsrätter inte är upptagna. Då kan de delas ut till befintliga aktieägare. Och det görs då genom en prorata del. Och skulle det då vara mer efterfrågan än det finns aktier, så blir det någon typ av lottning. Efter det, om det fortfarande skulle finnas aktier kvar, så går det då till andra investerare som har visat intresse. Och efter det, om det då fortfarande finns aktier kvar att köpa, ja, då går det till våra garanter som har garanterat det till 100%. Och till slut då så vill jag bara säga att vi gjorde en ändring. Vi hade från början så var det 6 teckningsrätter gav en ny aktie. Vi ändrade det sen till 7 teckningsrätter. Men praktiskt sett så blir det 1 till 6. Och det beror på att vi har då olika klasser av aktier. Vi har 71 miljoner A-aktier, vi har 10, nästan 11 miljoner B-aktier, och så har vi lite C-aktier också. Och B- och C-aktierna kommer inte att delta i den här emissionen, vilket gör att om du gör matematiken så blir the ratio 1 till 6 och inte till 7. Lite komplicerat där, men jag ville bara få det sagt. Det avslutar min presentation. Jag kan väl börja och ställa en fråga. Och undra lite, om man jämför Mahas aktie med andra oljebolags aktier. Vad är fördelarna, skillnaderna och riskerna mer jämfört med konkurrenters? Som jag nämnde då, på Stockholmsbörsen så har vi kanske ett dussin oljeaktier. Och vi är egentligen det enda bolaget, kan man säga, som är då inriktade på just det med att kapitalisera oss på förbättrade utvinningsmetoder. Så vi prospekterar ju inte, utan vi är ju inne på det här segmentet att tillföra värde genom att tillföra teknologi. Betyder det att det är lite lägre risk i er aktie? Det är lägre risk, det är det. Men det är också naturligtvis kanske då lite lägre avkastning, jag vet inte. Men det är klart det är lägre risk. Det är det. Jag har hört dig säga att ni inte påverkas jättemycket av oljepriset. Vad är anledningen till det? Då har du blivit informerad helt fel. Det är klart att vi påverkas av oljepriset. Det är vår produkt, det är det vi gör, så att säga. Det är vad som kommer ut från vårt manufacturing-process, så att säga. Men eftersom vi inte har de här enormt stora omkostnaderna för prospektering, så har ju vi, så att säga, en lägre riskprofil där, och det gör att
så att säga, vi behöver inte kamma hem de kostnaderna som det kostar att prospektera när vi producerar oljan. För att prospekteringskostnader ska ju betalas tillbaka på något vis. Och det slipper ju vi. Så att, men helt klart, vi påverkas av oljepriset. Tillgångarna vi har idag är väldigt robusta. Som jag nämnde då, till exempel i T-fältet där så har man en netback på över 22 dollar. I Tartaruga idag så har vi en kostnadsbild på ungefär 28 dollar fatet. Och allt efter vi ökar produktionen här så kommer den kostnadsbilden också gå ner. Det är ju så att när du räknar kostnad per fat så är det ju precis det per fat. Så producerar jag bara ett fat olja, då blir den kostnaden oerhört stor. Men producerar jag då 100 000 fat om dagen så blir det ju mycket mindre naturligtvis. Nu öppnar ni en ny tillgång i Brasilien. Innebär det några risker rent geografiskt? Det var många fördelar, men finns det några geografiska risker med det? Ja, du syftar alltså på att man ska inte lägga alla äggen i en basket. Ja, precis. Och det är någonting vi faktiskt debatterar och diskuterar väldigt mycket internt. Framförallt också i styrelsen om just den risken. Och jag är väl av den personliga uppfattningen att man ska inte lägga alla ägg i en skål. Säger man så på svenska? Eller? Ja, en korg brukar man säga. Ja, just det. Förlåt. Ja, exakt. Om det inte finns några fler frågor så tackar jag för ikväll. Det var väldigt trevligt att ha er här.